Bilen stannar och den börjar indikera. Inte välkomna. Kolla. Nu är det dags för Andreas och Jenny att gå in här för första gången i Hårdvattnets vandrarhem. Vi kommer lämna stället här, så ni kommer vara alldeles kallt uppe. Man känner så starkt att jag vill ha en vägg bakom mig. Samma stund som jag öppnar dörren och kliver in, så är det som någon verkligen vill mota bort den. Det känns inte som att man vill stå längst bak här. Something just pulled out my credit card. I heard it fell into the floor and it's gone. Men hur är det? Alltså det är helt sjukt. I'm here. Some luck. Yeah, she heard it too. Oh my god. I was driving. I was searching for the main location. I saw a person who was walking inside. Is it your house? It's our house, and we are the only ones that have the key here. Och där försvann det. Vi hinner bara komma fram till vandrarhemmet. Jag ryser på hela höger där. Ja. Mm. Men alltså i min bil så sätts den ju inte igång förrän man lägger i backen. Nej. Ja, vad säger ni? Ska vi gå in? Ja, det ska vi göra definitivt. Okej. Kolla. Ja. Kolla. Vad håller du på sådär? Då är vi framme i Borgvattnet och vi står uppe vid vandrarhemmet och ja, nu är det dags för Andreas och Jenny att gå in här för första gången i Borgvattnets vandrarhem. Ni har med er två kameror, en diktafon, så ni har ju fått väldigt bra ljud där. Mm. Så gå in, känn av, vi kommer lämna stället här nu, så ni kommer vara alldeles själva här uppe. Mm. Och vi åker ner till pressgården tänker jag. Mm. Så vi löser upp och sen får ni gå in själva. Yes. Grymt. Vi kör. Mm. Där uppe. Tack. Good luck. Tack. Är det ni? Ja. Då kör vi. Gud. Tappas saker dörren taget. Så bara, ja. Känner du? Ja, det känns som att gå in i en vägg. Mm. Är du okej? Okay? Ja, jag är okej. Okay. Mm. Men du, vi börjar med undervåningen tänker jag. Där åker faktiskt killarna. Lämnar oss. Mm. På en av jordens mest hemsökta platser. Mm. Områden. Dörren kommer gå igen bakom oss. Vänta, kan vi gå här? Vänta, Andreas. Mm. Det här är riktigt jäkla obehagligt. Kan du vänta lite? Och här är det öppet. Kan du komma? Jag vet inte om kameran fångade om det var en IR-strål. Men precis när du stod i dörren så är det som att det är en dimma. Eller en dimliknande. Men det kan vara. Det där rummet känns inte som att man vill gå in i. Den första känslan som jag har
det är att i samma stund som jag öppnar dörren och kliver in så är det som någon verkligen vill mota bort den. Exakt samma känsla som verkligen vill mota bort den. Exakt samma känsla som när vi kommer hit i bilen och alla sensorerna går igång direkt. Markeringssensorerna. Det är som att man är så här ryter. Det kommer ett gradvis obehag. En gåshud som klättrar sig upp och ner för kroppen. Det är väldigt påtagligt. Mm. Det känns som någon anledning, som av någon anledning känns det som att köket är lugnt. Men så jag tycker det känns som att jag har en tant med mig. På min högra sida. Du upplever kontakt med en kvinnlig energi. Mm. Du upplever en... Alltså det känns som att det är flera. Ja, det är flera. Men det är mannen är ju garanterat här. Mannen är ju... Om det är den här mannen som du har förnimmt. Ja. Eller om det är någon ytterligare annan. Det återstår att se, tror jag. Hela min arm skakar. Ja, samma här. Så att det är mycket energi som äter sig in. Så att det jag tror är... Så utanför fönstret här så är det precis en skepnad ungefär 10 meter från huset ute i snön. Ungefär som att någon sprang över området här precis utanför. Mm. Det var inget fysiskt, icke-fysiskt fenomen. Det känns som att platsen vet om att vi ska komma hit. Man känner så starkt att jag vill ha en vägg bakom mig. Mm. Jag vill inte stå så här som jag står nu. Mm. Att det finns mellanrum här. För att då känner jag att det är någon som får plats bakom mig. Det här rummet... Jag plockar upp ett här. Ja, förlåt. Ljud precis. I diktafonen. Det lät som det kom härifrån. Det lät som fotsteg, två stycken. Ska vi börja titta bort det här? Okej. Okay. Vi kan ju välja att gå in dit. Där det känner ett obehag. Jag känner ett obehag därifrån. Och sen så kan man... Ska se om man kan... Vart vi kom då, vi går här. För det här är inifrån, jag hör ljudet. Och jag känner jätteobehag nu att jag är kvar här inne själv. Fruktansvärt obehag. Ah! Gud! Vad händer? Nej, men det var, jag känner hur någon bara står jättenära mig på min vänstra sida. Vänta, jag ska se. Den här är på min vänstra sida. Det är någonting som är på mig, på min vänstra sida. Det känns som att hela huset har stormat ner hit. Det känns som att det är fler här som försöker mota bort oss. Vi kommer inte kunna gå så mycket längre in i det här rummet. Så vi lämnar det här rummet för nu. Mm. Vi går in här igen då. Gör det. Går du med mig? Jag går med dig. Tänk dig att du har en kupa omkring din kropp. Sänd ut att du, varför du är här, Jenny, och så sänder du ut hit men inte längre. Du tänker på din kupa, så ta en liten stund och bara blunda. Så ser du ljuset växa ut och du kan bilda en kupa. Jag känner hur jag trycker bort energin ifrån dig. Du gör ett jättebra jobb. Du har precis satt upp ett beskydd omkring dig. Mm. Och varje gång du känner stor obehag, Jenny, så blundar du och sen tänker att du... När kupan blir liksom expanderar kanske en decimeter omkring din kropp eller 3 decimeter. Och hur det är din kraft som trycker bort det. Mm. Det är du som bestämmer. Vi kommer behöva göra det här flera gånger. Jag tror att man måste stänga den du. Den bakom oss? Mm. Det är väldigt tidigt här får vi ju kontakt. Både utanför huset när vi kommer hit och... När vi kommer in i köket så är det alltså en skepnad som jag ser utanför som springer. Jenny känner sig påhoppad eller förföljd väldigt, väldigt nära. Så nu har vi satt upp ett beskydd omkring Jenny. I nästa steg vi har kommit i kontakt med en kvinna som än så länge är okänd för oss. Och en man. Mm. Och det känns som att en av dem väldigt tidigt försöker fösa ut oss ur huset. Väldigt obehaglig energi just nu. Det obehagliga är att jag känner ju inte att jag vill vara sist. Jag vill inte vara först. Och det finns liksom... Stängs den igen? Jag tror det. Vi ser. Nej. Ja, det här måste vi undersöka. För dörren... Jag filmar ju här. Dörren
upp, släpp. Nej, det är naturligt kvar. Det är en mopp som hänger här på golvet, eller det hänger. Det är en mopp som ligger på golvet här. Nej, det är ju bara köksskåpet. Eller är det? Det här var en dörr. Akta huvudet. Är det ett rum? Jag känner så starkt att jag har något jättenära på mig. Använd skyddet. Ja, fast, ja, alltså... Du kommer behöva göra det flera gånger. Gör inte det så kommer du att bli dränerad. Jag vet att du kommer klara det. Hör du? Ja, jag hör det. Det är intressant, det kommer ljud ifrån den här delen av huset. Det här är andra gången som jag plockar upp ljud som... Det var något som blinkade i taket. Eller är det en brandvarnare där, kanske? Ja. Ja, bra. Det är sånt ofokus. Ja, det gör vi. Vad säger du, Jenny? Du är i trappen. Damerna först. Nej, det gäller inte idag. Okej. Jag kommer behöva sen det är, jag kommer behöva ha lite avstånd mellan oss. Så att vi inte går in i din energi för mycket. Utan att jag så. Så att, känner du dig rädd? Ser du till. Och är det så att du känner att du kommer nära. Så den här övningen som du gjorde. Här nu. Med skyddet. Det vill svälla. Gör den. Nu kör vi. Det finns ett räcke som jag har läggit igen mörkret här. Inte. Det är ett sista trappsteget så är det fortfarande som ett halvt trappsteg upp till nästa. Men det kan vara helt svårt att se. Ungefär där du står nu så är det någon som drar i min mössa. Ganska lätt. Som att, hör du, den där får ta av dig. Men det kan du glömma. Vad känner du, Andreas? Jag känner här en annan energi. Nu händer något här på mig. Jag ska se. Nej, det är när jag kom upp sen, det är skiftning av energin, det är som två olika hus. Det är som att den energin vi möter där nere, det är den energin som är här uppe. Det är som att den springer ner för att mota bort oss på något sätt. Och nu är det som att vi har motat bort dem lite grann. Den energi som möter oss där nere, den är här uppe nu. Jag har en känsla av någon som känner sig trängd, lite kränkt och jäkligt förbannad. Jag kan säga att jag känner mig sjukt iakttagen här vid fönstret där jag står. Utifrån eller? Utifrån. Det är intressant för jag har ju sett en skepnad utanför från andra sidan. Ska se om jag kan gå ut i snön och känna in någonting där. Jag ser mig ingenting ut. Ska se om jag har någon klädd linneskåp här. Ska se om vi... Min känsla är att det är någon som är här inne. Det känns som att någon sitter där inne och trycker. Det känns som att, fram. Ja, men det känns som att jag har övertaget. Mm. Det känns som att han... Det finns en kvinna i huset också. Precis som du har förlimt igen. Det finns en kvinnlig energi. Men mannen har gömt sig här. Eller han har tagit skydd här. Eller skyl på något vis. Det är som att vi kommer in och så han kommer ut och liksom... med allting. Vi har sjukt obehagligt när vi går in. Sen när vi tar kontrollen av situationen. Mycket genom att du sätter upp skyddet. Då kan han inte komma åt det på samma sätt längre. Det är som att han vandrar upp igen. Bitter, butter. Bilden som jag har, det här är ingen stor kar. Nej. Det är det jag också ser framför. Det känns som att han är marginellt längre än dig. Mm.
Det är då bör man tillägga att du är... 1,61,5. Precis. Så att du pratar fortfarande om en man som är betydligt mindre storlek än mig. Det känns som att han är jordbunden. Det känns som att han väger... Jag väger närmare 100 kilo. Det känns som att han väger kanske 60. Det känns som att så fort jag fokuserar på hans energi och ser bilden av honom, så är det som att det är en liten, mindre man i kroppen. Det känns som att han är ganska ilsken. Det känns som att han försöker fösa bort oss. Det är mycket instinkter i honom. Det känns som att... Ska vi sätta en ålder på honom så är det någonstans... Gud, jag har hjärtklappning. Ska vi sätta någonstans 45, 50, 55 kanske? Han ser äldre ut än vad han är. Han är fårad av någonting. Han är jag har sån jäkla hjärtklappning. Är det okej? Okay? Jag är okej. Mm. Fysisk intryck, det kan vara att du plockar in någonting som är kopplat till honom. Ett hjärtproblem eller hans korta stubin. Så att, ser det inte som en attack utan ser det som att han kanske... Du plockar in honom när jag pratar om honom. Mm. Är det okej? Okay? Mm. Då går vi in med det då. Nu ska vi se. Alltså det här är... Jag står mitt i någonting just nu. Det här är som en halva. Ja, kom ställ dig precis här där jag står, ska jag backa. Det verkar vara sönder. Jag känner mig sjukt otrygg. Jag känner att jag... Jag måste ställa mig med ryggen emot något. Det är någonting med dörren. Alltså det... Nu ska jag säga oskärpa. Kommer jag fokus? Jag tror att någonting kommer hända snart. Det är en ansamling energierna just nu. Det känns som att någonting akklimatiseras. Mitt fokus är mycket på... Först när jag kommer in är det svårt att förstå vart jag vill fokusera. Men sen är det på den här dörren. Är det som att jag nästan förväntar mig hur den ska smälla upp. Sen är det... När jag ställer mig precis här så känner jag ju... Det du beskriver igen. Jag blir jäkligt förvirrad här. Vi håller oss till planen. Vi går igenom schematiskt. Det är någonting här som jag inte riktigt förstår. Det här rummet är inte bara vad jag ser visuellt. Men det känns som att det har inte sett ut så här när den mannen levde. Vänta, ser du hur jag skakar? Mm. Jag ska bara vänta. Det här rummet är fredat just nu. Det är ännu skönare här uppe just nu än vad det är i köket. Men det känns som att det såg inte ut så här när den här mannen levde. Så det är som att just den här mannen kanske inte är värst här. Eller så... Alltså det som förvirrar mig lite grann, jag ska försöka hitta en röd tråd i slutändan på det här, men det är att, som att han vet att vi vet att han är här. Mm. Och den här kvinnan också. Jag tror de är medvetna om varandra på olika sätt. Jag tror att kvinnan kan vara hans mamma. Okej. Okay. Mm. Jag har inte fått direkt... Hon känns lite trevligare. Mm. Men det känns fortfarande som att det ligger ett mörker i deras historia. Mm. Det känns som att han har fått... ta över det här på något vis. Eller marken, det är någonting som sitter, han är jordbunden. Och det var hans lott. Men han blev bara bitter, ensam. Han blir inte gammal. Det är som att kvinnan går bort. Bilden av henne, hon är lite rultig, lite rund. Ganska stor byst. Hår som är lite lätt lockigt, lite mörkare, inte färgat, jag tror hon kunde vara ett röd brunett typ. Lite mörkare hållet, håret ner till axlarna, och hon stannar kvar för hon vet att han kommer inte klara sig själv. Det är någonting om en gård eller någonting om ett ansvar som gör att hon går inte in i ljuset, så hon är kvar när han går bort. Mm. Och han stannar kvar. Så de är medvetna om varandra, inte hela tiden. Men där plockar jag in ett namn. Eller har ett namn på ingång på kvinnan. Det är så jag har haft Kerstin ett par gånger. Sen har jag fått in någonting om Nora. Tillsammans med ett Britt. Så jag ska se om jag kan sätta ihop det. Mm. Det känns som att det kan vara tre olika namn. Skulle kunna vara
att alla namn är hennes. Det som är skönt att stå här, det är att det känns som att just nu så är det lugnt här. Mm. Men jag känner jättestarkt att här skulle dörren lika gärna kunna bli upp. Antingen att den öppnas helt, rätt vad det är, någon bara drar upp den, eller att den smälls igen. Det känns oroligt härifrån. Jag förstår exakt vad du menar, för i hallen här så är det som att en illvilja finns. Mm. Från den här mannen som trycker upp nu, eller från någon annan. Men det känns fortfarande som att det är fler än två här inne. Mm. Nu när jag pratar så känner jag bara, precis som du säger, det är som att någon står bakom mig. Mm. Så jag tror för stunden att det finns andra som ambulerar runt här. Nu är det på mössan igen. Mm. Det är verkligen som att någon står precis bakom mig. Det är som att någon står bakom dig. Det är som att någon ställer sig liksom, du vet, så att man skulle kunna känna hur någon andas i nacken. Men här känns som en större skepnad. Tornar upp sig. Jag känner mig liten. Som att någon ställer sig bakom och liksom, hela kroppen blir spänd och bara står och skakar och ilska bakom. Det är också en man. Men det här är en ganska stor vuxen man. Han och den här mannen jag pratat om fram tills nu, de är inte medvetna om varandra. Mm. Och det är han som gör att jag blir skakig, i synnerhet på högerhanden. Ser du? Det är någonting i hans allmän tillstånd, den här storvuxna, som är förbannad. Min första tanke är att han skakar för att han är arg, men det är någonting annat som känns fel i kroppen. Så fort jag pratar om honom så får jag liksom de här skakningarna. Han har något tillstånd som gör att han skakar. Han är inte trevlig. Hela armen är det liksom. Men när jag försöker prata så känns det som att jag tar in hans ilska så att min röst blir alldeles darrig. Nej, men som sagt, av någon anledning så känns det som att det här rummet, det är något speciellt med det här rummet. Mm. Det händer absolut saker och ting här, men jag tror att det är den storvuxna mannen som har access hit. Av någon anledning. Får du komma tillbaka hit? Du var så himla stöddig här. Stod och tryck bakom min rygg. Kan du få... Så, han är på väg. Var det du som... Nu är han här. Med den där känslan. Kom och ställ dig nära igen. Och så himla på alldeles nyss. Han är ganska vrång. Han är väldigt lätt provocerad. Mm. Det ska vi lägga på minnet, för det kommer vi kunna använda. Om det är så att han inte vill kommunicera, då kommer jag lägga lätt provokation på honom. Mm. Se om jag kan få honom att läcka lite info. Mm. När andarna blir arga så kan det vara att de börjar släppa bilder som gör att vi förstår mer om dem. Mm. Alltså just nu, det här rummet känns nästan trevligt. Och då tänker jag inte bara på att det är varmt och skönt här inne. Det känns... Ja, jag tänker att jag blir lurad. Eller liksom att jag vet inte. Du är ju, den här mannen är ju i rummet just nu. Mm. Men i paritet, i jämförelse med resten av huset, mm, där vi har varit hittills, så känns det här som just nu i alla fall. Nej, men jag menar att det är varmt och skönt här. Det är lite belysning. Ja, du menar så att du blir lurad. Ja, precis. Kommer vi till det här igen? Ja, gick vi in där? När du gjorde det? Var den här dörren helt stängd? Vilken då? Den här bakom oss. Nej. Den här? Nej, men däremot, det här är intressant. Den här dörren, och det har jag på film. För du står bakom mot den. Den här dörren har öppnat sig. Mm. Jag står och filmar dig igen när du står här. Då är dörren på glänt. Det känns som att någonting akklimatiseras. Mitt fokus är mycket på... Först när jag kommer in är det svårt att förstå vart jag vill fokusera. Men sen är det på den här dörren. Är det som att jag nästan förväntar mig hur den ska smälla upp. Nu är dörren mer än på glänt. Och jag sa när vi stod här att det känns som att det är någon som kommer att göra någonting med dörren här. Sen kan det vara så att vi har avbrutit den när vi går in här och börjar provocera lite grann. Den ska vi återkomma till. Jag tänker fortsätta följa... Jag vill inte stå på det ensam. Nej, du behöver inte göra det. Låt dig följa med. Oh. Har vi gått in här? Nej.
Det är som att när jag står i hallen här så blir jag förvirrad. Jag vet inte vart jag ska. Fast jag vet att jag ska gå igenom huset schematiskt. När jag kommer hit så är det så här. Har jag varit inne här? Det är helt blankt. Har vi varit inne där? Nej. För det här är någonting vi plockar upp. Men det är som att det är två innerhallar liksom. Mm. Energin som jag plockar upp, jag tror att det kan vara kopplat till kvinnan som du kände tidigt. Mm. Jag tror att den här, att hon, Kerstin Nora, vad hon kan ha hetat, Britt. Att hon kan ha varit lite, om det är demens eller om det är något annat som ligger bakom. Men vi går in. Upp. Här inne så här händer en hel del skit. Av någon anledning så ser jag en katt. Han börjar skaka i lapp. Jag ser en katt som ligger på sängen. Det är ingenting som kameran plockar upp. Fast det är som att det är en säng som står... Den står inte vid fönstret, utan den står en bit ifrån fönstret. Så ligger en katt där, en svart katt. När jag ska börja prata om det här så är det som att hela min kropp börjar skaka. Och det har inget med katten att göra. Utan det är vi inne i minnesenergi eller i en ande. Jag har ganska mycket ljusfenomen som sker omkring mina ögon. Det är ungefär som om de skulle lysa med ficklampor från lite olika håll. Starkt rakt i ögat så ser man ingenting. Här inne är det väldigt starka energier. Jag tror att den här kvinnan, varför hon är kvar här? Nej, det är inte samma kvinna, det är en annan kvinna. Det är helt sjukt. Det är ju, jag har den här mindre mannen som vi pratat om. Mm. Jag har kvinnan som vi möter nere på undervåningen. Mm. Som är kopplad till den mannen. Jag har den storvuxna mannen. Jag har den storvuxna mannen. Jag har den storvuxna mannen. Och sen har vi den här kvinnan som är här. Och det, de här skakningarna som jag får av henne. Hörde du det? Nej. Okay. Hörde du? Det var något som slog till. Okej. Okay. De här skakningarna är ganska våldsamma i kroppen. Först tänker jag att det är energin. Sen tänker jag att det är den här stora mannen. Men det är en annan kvinna här. Det är som att hon... Alltså det är som att hon har... Det finns en sjukdom jag tänker på och har tänkt på några gånger nu. Berätta. Mm, det är ju det som är så... Parkinson tänker jag på. Parkinson, okej. Okay. Så har jag skugg utanför huset precis här. Ja, jag känner mig jätteiakttagen så fort jag står vid ett fönster. Marianne heter kvinnan. Jag tror inte att hon har bott här, men jag tror att hon har en anknytning hit. Till platsen. Hon har haft det här rummet som sitt och det... Katten hänger ihop med henne på något vis. Mm. Katten är inte kvar, utan det är inledande kontakten. Hur ser katten ut då? Svart honkatt. En liten vit fläck runt munnen. Svart i ansiktet, så att säga. Det är som att ligger och spinner inne. Så skulle jag sova här. Dels så skulle jag känna att jag börjar skaka i kroppen. Jag kan inte förstå varför, jag tror jag håller på att få feber. Alltså något sånt där. Mm. Det andra är att jag är helt övertygad om att när den här kvinnan, hennes energi ackumuleras och aktiveras, så är det som att katten är någonting som dyker upp i samband med henne. Som ett energiminne. Så jag skulle inte alls bli förvånad om jag skulle sova här i natt. Så att jag ser när en katt hoppar upp på mig och spinner. Eller att jag ser någonting, en liten skugga som slinker under ögonen. Ska vi kolla vidare här? Mm. Jag tänkte tröska mig. Mm. Det var en sån. Vänta, nu går du jättesnabbt fram. Jag vill inte vara kvar här ensam. Gud, vad är det som har hänt här? Men jösses. Jag känner bara att
jag inte vill stå med ryggen fortfarande. Jag vill inte stå vid ett fönster och jag vill inte stå med ryggen fri. Mm. Det kommer från samma ställe som jag har varit hela tiden. Från köket sett. Så det är som att det är en duns utanför. Gud, det känns som att det är som om vi har en hel... Det är som att de går runt oss hela tiden. Mm. Ska se det. Jag tror... Fan, vi behöver ta... vi behöver fortsätta runt där lite. Ska se. Den här står på glänt här. Här står en stol. Är det som ett förråd? Ja, det är ett förråd. Det känns ju som att man har något i ögonvrån hela tiden. Det har du. Ja, jag vet. Så jag kan få kontakt här. Åh gud, nu känns det på min vänstra sida också. Mm. Om det är någon här, kan du göra din närvaro känd genom att flytta ett föremål, göra ett ljud, knacka i en vägg. Vi är bara här för att prata. Jag vet inte om diktafonen snappar upp det här. Men jag hör som en kvinnoröst som nästan jämrar sig. Det kommer som liksom på avstånd. Du måste hjälpa mig. Låter det som. Det ska bli otroligt spännande att se om diktafonen har spelat in det. Mm. För jag hör det i hörlurarna. Mm. Och det kommer som ett gensvar på om det är någon här. Du måste hjälpa mig, de jämmer sig. Du måste hjälpa mig. Så. Ja. Du vet, så när man är uppgivet och mår dåligt. Mm. Oh. Hjälpa mig. Du som ropar att vi måste hjälpa dig. Vad heter du? Säg ditt namn så vi kan hjälpa dig. Du måste tala tydligare till oss. Kom närmare, ge oss en viskning, ge oss ett namn. Ida. Det är intressant att du säger Ida. Jag vet inte om det var ett svar eller om det var något annat vi plockade upp. Men jag tycker det är så spännande att säga just Ida. Rösten låter som en vuxen kvinna. Eller, hur ska man säga, det är inget barn. Nej. Ida, vill du att vi kommer in till dig nu eller kan vi få komma tillbaka om en liten stund? Det kom också ett ljud. Jag tycker mig höra i hörlurarna. Det var en annan energi på vägen. Nej, stolen bara. Det är den här stora mannen igen. Vänta. Jag vill inte stå kvar här, kan säga. Nej. Så. Vi står i pressgården här. Jag och Niklas själv. Vi väntar in Dimitri, tror jag han heter, från Ryssland här, så kom upp. Stor youtuber, 7 miljoner prenumeranter på sin kanal. Nu ska han få köra. Vi kommer köra lite grann med han här. Gå runt. Men jag förstår inte varför den där börjar glöda. Vi har en elektroskop här. Och här får vi nästan alltid just statiska utslag på den här, vad ska man säga, öppna spisen. Ja. Så om det är någon där vi öppnar spisen, kan du röra vid den där ståltråden som går där? Nu kommer bilen tillbaka. Det är därför det lyser så. Mm. Hallå? Hallå? Jo, har det gått? Jag har plockat upp en kvinna som skriker. Måste hjälpa mig! Jäklar! Mm. På ja. Eventuellt på EVP? Ja, det kom genom hörlurarna så att... Det... Fan, det måste ha fastnat. Coolt. Nu var jag helt övertygad om att Niklas stod bredvid dig. Mm. Alltså helt säker. Jaså? Ja, jag var helt säker på att han hade kommit upp. Jag hörde att det kom ju inte upp någon. Nej, det var jag. Ja, precis. Men det kändes som att han stod där. Jag trodde också att Niklas gick in med dig. Nej, alltså det här huset är helt sjukt.
Vart är Niklas? Då sitter han i bilen. Nej, han är i pressgården tillsammans med ryssen. Gud, jag är helt säker på att ni kom båda. Ja, vi får ta en liten recap sen. Yes. Och ni har känt. Men jag ska bara kolla så ni har kollat alla rum. Här är ju... Här har vi en min. Yes. Där är Valin kanske. Yes. Det här är ju ett sovrum. Det här vi kommer... Ja, Niklas sover då. Mm. Och ni kanske sover där. Ni kanske sover där. Den här är ju här. Det är ju här inne för oss som jag tycker mig höra. Ni måste hjälpa mig. Härifrån? Ja. Om ni känner av, vilket tycker ni känner, något ställe där det är mer? Eller mindre i huset? Nu när vi, man jämför mellan det här rummet och det andra sovrummet. Så ja. Just nu känns det som att det är mer här inne. Ja. Betydligt mer. Det är som natt och dag. För ja. Det enda rummet som jag kan tänka i hyfsat är där det lysta. Där ja. Ni ska sova i natt. Ja. Det är därför jag kontaktade min man. Ganska stor vuxen skepnad. Han verkar vara den enda energin som tar sig in där. Men i det här rummet så är det en kvinna och sen är det som att de andra andarna har access till det här rummet. Och en katt. Har de inte. Och en katt. En katt också. Mm. Kommer de, har ni känt av någonting här? Alltså hallen är ju egentligen värst på så vis för där blir jag ju dement. Men här? Typ. Mm. Ja. Precis. Här är ju, det här är ju liksom epicentrum i huset. Ja. Gå upp här, du vet inte längre vad det heter, du vet inte vart du ska. Det kommer en känsla av att nu händer något. Mm. Det var ju här, nu kan jag berätta lite grann, men jag har gått den här vandringen. Mm. Det var här Niklas stod på eventet då. Han hade inne, fyra deltagare där inne. Öppnar upp dörren så här. Eller bara oljer den lite. Och det står ju så här i mörker och ska placera PNB på den där bänken där. Mm. Och när han gör det, står med dörren uppe, så hör han alltså någon komma springande mot honom. Inga små stycken, det var sådana här steg. Så han flyger in i rummet här. Han tror att någonting är på väg upp mot han. Och då här så kom han in till pressgården. Så jävla skakig var han. Och började berätta om de här grejerna. Och han sa, filmar du? Nej, han hade inte dokumenterat på något. Och tänkte, den här stegen måste jag få höra någon gång. Mm. Så när jag och syrran och de kom ut till pressgården så vi också upp hit. Jag gick runt och de kände jättetort obehag. Framförallt här uppe då. Och när vi är nere i hallen och är på väg att lämna, står där och precis i handtaget så hör vi bara bam, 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 som springer upp. Och min syster, alltså hon flög i famnen och bara ville ut därifrån. Det var så tydligt. Mm. Vi har ju hört, vi får se om det får något att ta till kameran, men vi har hört bam, bam. Okej. Okay. Sen dörren bakom där till vinden, den stod lite på glänt. Och sen kommer det igen då plötsligt. Okej. Okay. Inte jättemycket, men tillräckligt mycket för att, ja, det är samma här inne. Vet vi inte, jag vet inte om ni snappade upp här. Det kan vi se sen, men om vi satt i rörelsedäckar här inne, så känner jag rörelse. Mm. Sen Niklas är där nere på bottenvåningen tillsammans med två tjejer som var. Så frågar han, men var i huset är du? Då hör vi inifrån här, bara, ding, här på. Så vi vet inte om det är härifrån stegen kom eller om det är någon som blir instängd eller om det är... Det är ju där inne du hör att någon skriker. Ni måste hjälpa min skrikekunnare. Men de här tunga stegen, det måste vara från den stora mannen. Mm. Det finns två män i huset som vi kommer att kontakta. En som är lite längre än Jenny. Han är ganska på oss när vi kommer ner. Han är länkad till en kvinna som jag tror är hans mamma på något vis. Sen när vi kommer upp här egentligen då vi får kontakt med... Stor, tystlåten man som ställer sig bakom en. Och väldigt lätt provocerad. Så att, kommer vi komma tillbaka hit och göra någon närmare utredning eller kommer vi fokusera på pressgården sen? Nej, vi kommer att komma upp hit. Ja. Så jag tänkte... För han kommer bli galen. För jag har redan varit lite tråkig mot honom. Men du, så här, jag tänker innan ni berättar allt så åker vi ner till pressgården. Mm. Så möter vi upp och så startar vi tillsammans nere med yes. Diva, tror jag han kallar för. Det sista jag kan säga här, som man inte vet om det här huset och vad som egentligen hände, det var att den här trappen, och framförallt här nere, när vi kommer ner hit, det som inte många vet om och som inte är officiellt här, de i byn vet om det här. Mm. 2004, den ägaren som bodde här dog här. Han hade hundar. Och när han kommer upp hit tillsammans med från byn och låser upp här, så ligger hon här i hallen. Och hunden hade inte fått mat, så halva hennes ansikte är svårt tuggat. Men
gud. Hon ligger begravd i minneslunden här i... Men Jesus. Vet du vad vi såg förut här? Vi har ju sett en skepnad utanför huset som sprang också. Okay. Tänker direkt på... Jag tror att hon är kvar. Jag har ju plockat upp en del namn. Så vi ska se om ni kan göra någon... Det blir ju säkert off-cam. Mm. Om ni kan kolla. Ja, nu får vi göra. Ja. Jag tror att det kan vara... eventuellt en kvinna som heter Marianne som kan ha haft Parkinsons. Okej. Okay. Eller en släng av det. Sen har jag plockat in tre namn till. Men vi får se. Namnet som är här... Eller vi väntar med det. Det kan jag inte plocka upp på mer. Ja. Jag kan säga till dig, så som du är inspelat i fall. Det är Kerstin, Nora, Britt har jag plockat upp. Och sen är det Marianne. Nora, Britt. Ja, Kerstin, Nora, Britt kommer ni i kontakt med en lite rultigare kvinna som går igen här. Som vi får kontakt med när vi kommer in. Det är Jenny som plockar upp henne först, plockar in namnen. Sen är det ju plockat upp namnet Marianne. Och sen den här kvinnan som skriker, ni måste hjälpa mig, så frågar vi. Då plockar Jenny upp Ida. Och vi kan eventuellt ha fått in någonting i diktafonen som också börjar på I. Okej. Men så det är ganska mycket namn. Bra. Men då gör vi så här, hörni, innan ni berättar mer. För brorsan vill säkert höra, han tycker det är spännande också. Mm. Men det är ju det här, för oss har det här varit ett mysterium att knäcka. Och att vi kan vara kvar här. Intressant. Var det REM-podden eller? Nej, det är vanliga REM-podden. Okej. Okay. Så, då har vi tagit oss in här i pressgården Borgvattnet. Jag har precis hämtat Jenny och Andrea som var uppe i vandrarhemmet. Och med oss har vi också Dima. Just saying hi from Russia. Hello guys, I'm from Russia and I'm trying to make the same things in my country. Yeah. I'm a little bit scared. Host this house. So you're going to be with us here tonight and then you're going to stay here 2 days alone. Yes, it was great pleasure. Så att, men jag tycker vi börjar. Det är sent, alltså klockan är ju typ 2, någonting sånt. Så att vi ska köra på här ett par timmar, tänker vi. Vi börjar här i pressgården och sen när vi är färdiga här så åker vi upp till vandrarhemmet. Yes. Så jag tycker vi börjar här och vi kör lite spiritbox. Ser de saker som ligger på sängen, en nallebjörn till exempel. Fan. Var ska vi gå någonstans? Hit. Då är vi inne i expeditionen för nästa runda. Ska vi släppa av runt här? Shit, det var någon som kom där. Du var inte beredd att du kom den vägen. Du var inte beredd att du sa inte att du kom den vägen. Tror det är nu jäklar någon som kommer in här, det var ju perfekt. Perfekt. Is it repeated what Tony just said? Yeah, perfect in Swedish. It's also me. Det känns ju inte som att man vill stå längst bak här. Så känns det ju. Med ryggen mot ut. Nej, men precis. Det är absolut. Jenny. Jenny, hör du det? Gud. It was her name. Jag tror inte att hon var namn. Ja. Ska vi försöka fråga efter våra namn? Ja. Vi presenterar oss. Ja. Andreas. Jenny heter jag. My name is Dima. Tony heter jag. Den sa Thomas. Thomas? Ja. Ska du säga ditt namn då? Ja, jag heter Niklas. Ska du säga vad du heter? Karin. Ja, det är det. Jag ska precis säga Karin. Okej. Okay. Det är lite plats. Om ditt namn är Karin, säg ja. Ja. Du säger yes. Du är ett as. Du är min Karin. Bilden som jag har, det är en kvinna som är ungefär Jennys längd. Okej. Det känns inte som att hon är speciellt
knuten egentligen här? Det känns mer som att hon har arbetat här. Piga, köksa, kommit och skött om någonting. Hon är fortfarande knuten till området, men hon är inte bunden till huset. Kan vara förklaring till varför ni inte har plockat in henne tidigare kanske. Okej. Okay. Jag har öppnat upp här fullt nu. Bra. För andarna. Så har vi också Jenny som är en liten andemagnet i sig. Mm. Jag tänker ju så att kyrkogården ligger så nära om det kommer därifrån. Men det är intressant, Karin, det kan vi titta upp lite grann. Hon är ganska kommunikativ också. Eller väldigt kommunikativ. Mm. Svarar ju på, hon säger, vi plockar in olika namn väldigt tidigt och jag tror att vi kommer kunna få bra kommunikation längre fram med henne. Bra. Om hon stannar kvar hos oss. Ja. Henne. Bra. Om hon stannar kvar hos oss. Ja. Henne. Bra. Om hon stannar kvar hos oss. Ja. Karin, om du är kvar, kan du röra nallen inne på sängen? Så en jättefin nallebjörn där. Vi vet att du är här och vi vill bara... Yeah, cool. Ask the spirit, Karin, if she's still with us, touch the teddy bear or the REM pod and we got answer. Okay, man? Och det är det här som är speciellt när ni är med nu. Att man faktiskt får den här kommunikation. Det blir en direkt kontakt där nu också. Om du känner det och du ber den göra någonting som den faktiskt gör. Helt otroligt. Men känner du att det är någonting hon vill säga eller hälsa? Eller är hon bara på besök, kommer och går här? Eller hon... Jag känner inte hennes energi längre. Nej, inte heller. Det är som att hon... Coolt. Hon är kvar i huset men hon är inte kvar i rummet. Det är som att hon är mitt uppe i någonting. Nej. Så hon är jordbunden men... För jag tänkte på det när du sa att du kände ett obehag när du stod där. Mm. Och då kanske hon var mer här. Ja, det kändes som hon var där inne. Ja, coolt. Ja, men bra. Ja, riktigt starkt. Vi går ut i hallen och så fortsätter vi en trappa upp sen också. Då. Har någon som är här? Är det Tony? Är det Tony? It's just Gibby's... it's asked if Tony's here. Vänta. Vem är du? Pablo. Någon på A. Från EU, du kommer. Han säger något om det, så jag hör inte. Det var precis någon som tog mitt kreditkort. Tog ditt kreditkort? Ja, jag har en inneficka. Jag har passport, I have credit card. Something just pulled out my credit card. And it's, I heard it fell into the floor, the tapping sound, you know, like, top. And it's gone. Can we just take, like... Do you want some light? Yeah. Okay, I got the light. No, there I can. Yeah, I have my passport and my credit card in my inner pocket. I heard how it dropped on the floor, and now it's gone. It's under the bed? Yeah, check it under the bed. And, riktigt konstigt. Flyger ut? Yeah, it's over here. Kände du det? It's like... It's lying there. Men hur har det... Alltså det är helt sjukt. Alltså jag svär. Jag står här. Dima går ju efter. Eller jag kommer efter här. Jenny går in. Och sen är det som att jag... Så här, men jag öppnar upp jackan lite grann. Det har en djup ficka här. Och sen så tar jag ett steg framåt. Så känner jag hur någon gör så här. Jag står precis där jag står nu. Hör det här ljudet. Man hör det. Yeah. Kortet ligger här under. Vad skumt. Kände du att det var någon som drog det? Här, alltså det här var helt sjukt. Jag tänkte att ja, men jag har väl... Eller vad har jag? Och sen så hinner jag bara själv ta handen här. Så bara tapp. Tar telefonen för att lysa. Plocka upp det direkt. Vi kan gå vidare. Kortet är borta. Ligger där borta. Märkligt. Nej, jag vet inte vad jag ska... Jag vet exakt vart jag stod. Ja, men var det du stod där typ, eller? Ja, och kortet ligger ju... Där. Jag såg inte vad det var riktigt, va? Mm, det var där under. You and Jenny were like... Did he curse us? All time when we are staying in this room, yeah. Something is knocking over there. Do you hear like it? Okay, you can watch the video. And all time we are to stand here, I'm making this. Yeah, I've seen it. You're looking over there. You try to take up the vibration if something is... You think it's from the table? I don't know from this area, from this corner. Oh yes!
He's from this corner, really. From this corner, it's knocking sound. In this corner? Yes. Yeah. So if I put the motion sensor here, and now we're gonna record. So if something is knocking, we will definitely hear that. Oh, it's the same sound, really. Is it that sound? The same. Just like small tappings? Small tappings from this corner, really. Okay. Great. I got the shields in here. Yeah, jag har också. Ja, men jag sa det precis det. Du också? Ja. Ja. Det är hela kroppen. Ja. It's like we have provoked this place in some way. I don't know. It could be that I work as a medium, and when I open up for the spirits, it can activate the place. And Jenny is also kind of psychic. I think we have disturbed the place, but I think it's good. Because we will have a lot of things happening here. Paranormal activity. Här känner jag obehag. Här emellan. Här emellan. Kan jag säga att det här är en väldigt, rätt så aktiv plats. För att här säger de att han är prästen med en ganska stor hatt. Brukar stå precis där du pekade. Och titta in där. Och också barn. Som kommer från köksdelen och springer in där. Okej. Okay. Säger de också känna av. Du skulle satt en BNB där inne som är riktad in mot knackrummet där. Från bordet in. Ska jag lägga det också? Ja. So if something starts to play, we know if something is moving in that room. Jag måste med oss i trappan här. Boom! Oh. Stopp! Jag vet inte vad jag tar riktigt. Här får jag världens puls. Här. Puls på slag. Och så det är man som är. Han är här. Det är som att han sitter här eller här i soffan. Okej. Okay. Och här. Jäklar, känn här. It's really cold here. Precis. In this area. We have a temperature meter. Mm. So put it. Yeah, you know, like exactly here. It's like. How much magnitude is it? Can you put it to something? Yes, it's something is changing. Is it colder? Yes. Not in. Yeah, it's going down. It's going down? Yes. Going down. 18.8. 18.7. 18.3. 18.2. Oh, cool. 18.1. 18. Men som är i soffan? Här, igen. Säg ditt namn en gång. Vem är du? Iskallt. Det är alldeles kallt bakom ryggen. Står du här bakom nu? Så obehagligt. Står du bakom mig och Jenny? Lite. Lite? Står du bakom Jenny? Get out. It's not in English, get out. Get out, det är något tydligt. It is for me. Get out. Du kanske skulle sätta oss ner och försöka få den att aktivera. Did you hear? Vet du, jag såg någonting riktigt vid dig. What did you see? Något vitt som passerade. Kan du bryta kameran? Jag hörde tvåsande ljud precis. I just saw something move in front of the camera. Undra om du, om du fick det. Ice cold. Kallt. Yes. Ska bara kolla en spirit box. Är någon som är här nu? Nu hör vi någonting. Oh, jävlar vilken kall vind det kom. Ja. Bra från. We felt like a cold breeze past. Vänta, Nick, gör du någonting innanför dig där? Ja, jag hörde också. Knäpp ljud ner på trappen där. Och så är det kall vind som kom. Ja, yeah, it was like something went past me into that room. Mm. Really cold breeze. Jättekallt på benen. Kan du komma upp för trappen?
ska du... Jag har ett steg i trappan nu. Fortsätt. Kom och så går du förbi oss här uppe. Och gå in i det blå rummet. Kan du flytta på någonting? Har du så mycket energi att du kan flytta på någonting här uppe? Can you move something? Är det trappen eller något? Ja. För mig, jag kan inte pinpointa det, för det låter som bakom mig. Ja. Det är bakom dig. Känns som att någon smyger. Smyger upp på trappen. Så. Steg för steg, så jag väntar en stund. Kan du göra ett högt ljud? Så vi vet var du är. Mm. Uff. Nu är det precis där bredvid. Snett bakom Niklas. Mm. Du står här uppe alltså. Jag upplever skepnaden det... fortfarande i trappen, fast alltså, i höjd med Niklas. Ja, där. Okej, där uppe. If someone is touching my feet, backside of my foot. Va? Nu? Ja. Och det blir jättekallt på benen. Someone just tapped on my shoe. Nu, oh, känner ni? Ja, oh, jag känner. Känner ni Niklas? Is it colder on my shoe? No, it's no changes. 18.8. Kan du stänga någon dörr här? Ser en skepnad i trappen som att han har gått ner ett par steg och står ungefär 3 meter från Niklas, precis innan hörnet i trapphuset, med huvudet lite nedsänkt och ryggen vänd mot oss. En lös skjorta, pojkfrisyr, huvudet böjt, brunt hår. Som att man är ledsen eller skäms eller... Alltså väldigt introvert, så jag står med ryggen vänd mot oss i trappen. Mm. Så man går upp ett par steg och sen när vi pratar med er här och känner den här vinden och börjar reagera, då är det som att han är på väg ner. Okay. Men det här är någon större än pojken som vi har pratat om lite här, tror jag. Det här är någon som kommer nerifrån upp. Får du till något namn eller bokstav eller någonting kring? Jag ser honom. Ska se. Han vänder huvudet upp mot oss, ska se. Vi är inte arga på dig. Vi är inte farliga. Jag heter Andreas. Vad heter du? Ingmar. Ingmar eller Ingvar? Han har inte kommit in i liksom förbi målbrottet. Så han är ganska, ganska ljus stämma fortfarande. Kanske jag tänker 9-10. Jag ser han fortfarande. Ska jag gå ner och se om jag får något utslag på... Ja, men kolla här. Precis det jag tycker mig se honom. Borde vara... Oh, här är det kallt i alla fall. Jag står precis här. Får inte upp någonting på K2-mätaren. Nej. Ska vi se... Det vi kan prova att göra här, det är att se om jag kan stänga för honom att gå ner. Väldigt men bestämt att nu får du följa mig upp. Oh shit, okej. Okay. Det är som att... Så. Jag känner det här som en kompakt yta av kyla framför mig. Så varje gång jag manar så går den framåt. Nu borde han vara precis vid dig igen. Ingmar, eller Ingvar. Jag vill bara prata med dig. Är du ledsen? Varför är du ledsen? Det. Dött. Är det dött? Dött.
Så vi ska ta ett varv in i gråtorsnäs rum. Varför är det lite större rum här då? Går det nej? It smokes like it's absolutely cold. It's moving. In that room? Kan du göra så igen? Eller får du den att visa? Får den att visa grönt igen? The periscope is lit green. Hallå. Hör du det? Ja. Hallå. Jag har fått känna så bra. Hej, nu var det barn nu. Det jag tyckte det lät som bott här. Bott här? Ja. Bott här. Det är kallt. Kallt. Det är kallt. Det är kallt här också. Actually, while taking a go, I'm look through this room and I think Thompson is moving, really. Yeah. Because like a shadows. Or thumbnails in the other room? In this room. Okay. It's a blue room. It's a blue room, yeah. I can feel something too. You can see the light from the moon or thumbnails through the room, and something is covered this light for the second. Oh, I see. Okay. I was turned this way, I saw it because there was no light for 1 second, and I'm looking around and something's the same. Yeah, I can see what you mean. Ska vi köra en poltercom innan? För jag tänker, sen tycker vi åker upp till varandra hemmet. Mm. Det är helt sällskapligt i kaffen. Mm. Mycket energi. Wow, what the fuck? What? Vad händer? Someone just pushed me to the side. I was almost walking into the wall. My. Det där var första gången. Det där har jag aldrig varit med om i det här huset. Vadå? Någon bara... Det var ju gula där, va? Ja. Men nu blir det så här kallt igen. Vänta, var någon ljud? That's weird. Do you hear some? Så får man sitta där inne i gula. Ja, det gör det. Ska vi sätta oss... Sitter någon där? Var sitter någon? I gula rummet, precis. Ja. En och en halv meter in. Jag vet inte hur det ser ut, men det ser ut som att någon sitter där. Det är ju ett litet som ljus ifrån Potter. Som om det skulle ha varit en element eller vad kan vara det, men det är som att någon sitter där. Mm. Om det är någon där, kan du stänga den där dörren? Reser sig upp. Jag ska smäckra armar. Liten kvinna eller barn. Väldigt späda armar. Finlämmad på något vis. Kjol som går ner till anklarna. Liten blus som kofta. Sätter sig ner igen. Sitter liksom och gungar med överkroppen. Händerna i knät och drar händerna så här fram och tillbaka. Jag ser bara som en mörk skugga. Så jag ser det inte så tydligt som du gör. Mm. Det kan vara den skuggan som Dima såg. Mm. Vad startar den då? Like a laugh. A shimmer's laugh. Ska du ta den in i gula rummet, Dicke? Om du håller den i handen. Shit. Shit, vad kan du känna? Så är den ljuset på kameran. Hon sitter på sängen till höger. Jävlar vilka visningar jag har. Ja, det här är så fest. Som var syn så. Du gör så här då. Om jag står själv. Mm. I det här rummet och du filmar utifrån, Tony. Mm. Okej. Vem är jag med här? Kan du säga ditt namn?
Något som Per. Heter du Per? Om det är Per som är här. Wow. Filmade du mig? Ja. Någonting tog mig på armen. Så det måste ha synts. Jag kände hela tröjan. Här uppe. Om det är Per som är här. Om det är Per som är här. Om du hade kameran, det måste nästan se ut som tröjan. Alltså, jag hade kameran på dig. Det såg ju som tröjan i alla fall. Men visst, Dima sa något. Dima, did you say something? Actually, after all your questions, yeah. For 1 second, is what's changing? The temperature? No, not the EMF? Yes. All time. You ask something and it changed for 1 second. Wow. Okay. I don't know. It was very strange. And now nothing? Nothing. After your questions. All time. We go downstairs and try to communicate downstairs. Okay. What's happening? What is it, a spike? Why? Why did you get it there? What did you say? 1.9. We never had the EMF in here. No, like we never had it. We never had it. Kan du göra det en gång till? Kan du komma upp i trappen? No, nothing. That's so strange. Yeah, that's really, really strange. Shouldn't appear like that. No. At all. Hörde ni något? Det lät som en REM pod. Ja. Där nere, va? Vi har sådana devices. Nu. Nu är det statiskt här igen. Ledge. Står den där? It's on the ledge. Mm. Kan du backa ifrån den där? Kan du släcka de där lamporna? Oh. Bra. Tack. Thank you. Är det prästen som är? Är det Per som är här? Kan du tända upp dem där igen? Eller är det pojken eller barn som springer här nere? Kan du tända upp den där? Eller är det Märta som är här? Vad heter hon vi pratar med förut? Karin, Kerstin? Karin, ja. Är det du, Karin? Kan du få honom lysa igen? Jag tror det är en annan energi än de jag nämnt. Sjukt obehagligt med spegeln där. Speglar är ju lite av en... Riktigt obehagligt. Ja, men den spegeln som vi pratar om, den som rakt fram vid gungstolen. Ja, riktigt. Det är den många ser ansikten i. Ja. Men nu vet inte jag om det är dig jag ser. Beware witch. Threshold. Häxa. Walk. Så det är så rysningar bakom mig, hörni. Ja, jag förstår det. Shit att stå här alltså. Ja, riktigt otäckt. He just told us beware witch. Confusing. Truth. Okay. It's the truth. Okay. Vem har vi med oss i rummet? Prata med mig och Jenny. Vi kan höra och se dig. Eller någon annan som är här nu. Eller... Mm. Vart då? Vadå för rummet? Ja. Är det du, Karin, som rörde den podden? Strong. Tack. Kan du göra ett högt ljud där uppe då? Kan du stänga en dörr? What was that? Do you do so? Stuff around. I asked if you can move some stuff around. And he told me stuff around. Oh my gosh. I told him to do it upstairs. So we can hear them close the door or something. Just stuff around. Yes, some throw stuff around, close the door or something. And he told me stuff around. Hör ni det här knackande nu? Ja. Jag kan inte lokalisera det bara. The knocking. Jag hör inget. Vem är det vi har med oss? Det är från det rummet. Something is moving. Yeah, you say it's upstairs. Yeah, something is moving upstairs. What?
Hör ni det? Ja. Mm. Yes. We hear it. Oh my god. Something is moving. Keys and calibration of equipment. Can we see the knocking on the yeah. Great. Screen? Yeah, we can go inside there. Something. Oh, this starts. No, nothing. No. Hmm. The tremors. Okay. Okay. Something was moving. Right? Yeah, something was like moving upstairs. I don't know if it's furniture or. It's like I think it's like a look. It's yeah. Like a something the same. Yeah, like a. Something was moving furniture on the second floor. Så går upp själv på övervåningen efter att ha hört ett ljud av möbel som dras. Det är svårt att förstå vad som har flyttats. Gud vad det är så här kroppen. Vilka svära vi. Jag hörde hur någon har dragit möbler runt. Så jag har dokumenterat någonting flyttar på sig. Jag tror jag täckt allt. Jag står still, blickstilla vid räcket i trappen. I'm here. Some knocking. Some knocking. Yeah. Yeah, she heard it too from that you, room. Yeah. But I recorded. Did you took off? Yeah, I took off the device. Oh my god. We took off devices and something is happening. It's like someone sitting and doing this yeah. With the finger? Yeah, like this. Is this chair? Any room? It's a chair. Is it from the rocking chair? So? Yeah, I think so. Is it moving? No, I don't think so. I don't like the mirror. People is talking. I'm staying around. Yeah. Oh. People is talking about the mirror. You see faces in the mirror. Some really strange faces. Vem är det vi har med oss här? Är det du, Andreas, som rör dig? Jag är helt still. Tack. Behind me. Yeah. Yeah. Och jag får ju så hjärtklappning. Sign. Noise. Sign and noise. Nu är det bara en pinne. Jag måste byta av batteri. Okej. Okay. Nu sjönk det. Only one... One bar left in the battery. Yeah. Just nu är det kallt igen på benen. Half of the battery just disappeared. Jag såg en... innan gänget ner fick kontakt med vad de nu har kontakt med så... Såg en skepnad här som ett ansikte precis i hörnet här. Om det är någon här. Rör vid den röda lampan på bordet. Fuck vad kallt det blir nu. Jag vet att du är här. Du är prästen som jag såg här. Hjälp mig att förstå vem du var. Kom och ställ dig. Jag kommer ner.
It is a little bit. Okay. A little bit scared. We were driving around the town to search for our main location, and we were going to this direction, and I look at this yellow house, and I understood that it is not our location because somebody was walking. Yeah, so inside, yes, near the window, somebody was walking. It's not our location. We were driving back and saw our main location. So really, without joking, somebody and that was today earlier. Today, 5 hours ago, six hours ago. Nobody's been here. Nobody's. No. Are you joking? Are you kidding me? No. You only got the key to this house. Yeah. Great. Did you see somebody in the lower floor? On the first floor. On the first floor. Yeah. Okay, we can tell you this. When we're driving up here with the car, in just 5 meters from the house, every sensor on the car started beeping. So we were, what the fuck is this? That's never happened before. No. And you saw someone. I saw, I was driving. Yeah. And I saw somebody. Okay. Yes. You know, because we arrived to Borgata when I messaged you. When I texted you. Yeah, we just arrived. Then we arrived, and we are the only one that had key to this house. Yeah. Okay. Great. Great. Let's go inside. The funny thing is that, or scary thing it is very complicated. Okay. When me and Jenny, we were here at this house for like an hour ourselves during the night, and at the very beginning, we spotted a person outside this house, like running in the snow. There were no footprints or no sign of this person. It was so real. So probably, I think that we have seen the same spirit. Probably. And I repeat, somebody was walking inside. Yeah. During the evening when I was driving around this town. I can show you. Yeah. I can show you. Oh, wow. Creepy. Oh my God. I was driving. I was searching for the main location. Stop. Look left. I saw a person who was walking inside. I understood. Oh, it's not our location. I saw it. Wonderful, beautiful yellow house. Yeah. I was driving to this way. You can see my tire. Yeah. Tire. I was walking around and going to the main location. It's all. And somebody was inside. Only this way I understood that it's not our location. Okay. It's not abandoned. Okay. Yeah, you thought someone was living in that house. So you thought. And you know, that room is filled with furniture. Yeah. So nobody can walk in there. No, we're going to show you. We're going to show you. You're kidding me. Really? No. Really? 100%, Is it your house? It's our house, and we are the only one that has the key here. Look, the footprints. Yeah, they have been investigating this house now. But there's also dog here. What dog? Hund. Don Hund. Tony was coming up here one time, and the lamp, where is about that the lamp? Yeah. Was on. We always leave it on when you get into the house for it. And we was doing something down in the vicarage. And Tony put in the key and the light turned off. I will show you where the light switch is. It's here. Yeah. Lyser da. Yeah. So that button was pushed from the inside before Tony get in here. Let's see the... we can turn on, you know, the door is shut. Yeah. Because you got so much stuff in here. I don't know what's going to happen with it. I can tell you this. We had a lot of antique furniture in here. We brought it from where we're living to put in the wicker. Okay. Och de här möblerna är från dödsbo. Look, I saw somebody. I think I know. It was a man. I think because big. Was he big? Big man.
he was standing this way. We're going. He's standing here. I'm going. Bagan, he's walking this way. You know, you are telling the story about something that I experienced, because when I was standing there, I felt like a bigger guy, and something just went through my body, just where you standing. Oh my god! Shit! That's and you see, nobody, you know, it's full with things here, and Tony. Idrisin, everything is covered by fellowship, or only this way. Yeah. And at this place, he is standing, and goes this way. Yeah. Oh my god! Very creepy. Me and Jenny, we had a walkthrough, house tour on ourselves here with only two hand cams, night vision mode. At the very moment that we opened the door, it was like the spirits, two or three of them were like, you know, like this close. So we started with the kitchen, and Jenny felt a woman that we connected later with. And in that room that you saw, the large person, probably a man, we also were in touch with a really large man. He seems to be moving in the entire house. And there are also a little bit smaller man, like in the size of Jenny, like 45 years old. The woman got in touch with in the kitchen, and that man seems to be connected somehow. I think it's mother and son. They have probably lived here, both of them. The big fellow that you saw is still kind of a mystery for me, because he won't talk. He's really easy to provoke. Every time I ask him something or try to communicate, it's like if you are me, if you pretend that I'm a ghost behind, it's like, you know, like this. And you can I think most of the people that will stay in this house will sense his anger. He's really angry. You know, when you're getting really mad, you start to shake because of the adrenaline. I had that experience from him. And when I try to push him a little bit, you know, like just to provoke him a little bit, it was like, you know. So a good advice is to be really careful. Yeah. And a really interesting thing is on the upper floor. We felt the energy of the spirit of woman, and we heard her scream in Swedish like, "You have to help me," several times. And we had a lot of names. The big fellow, yeah. We don't have any name yet. But, where did you get that sentence? Was it in the corridor, or was it The room that we will have for tonight? Okay, the bedroom. Yeah. Okay. I think we had our first encounter with the big man in the room where you guys will stay. Yeah. And I think he's moving all over the place. Mm-hmm. The lady and the smaller man, they seems to be, they can't walk in, for instance, the room that you will sleep in. Yeah. But yeah, it's like you have access to the rest of the house. We had also some paranormal activity, like a door that was a little bit opened. Yeah. And when we got back, it was like this. Yeah. I saw through this window quite a large shadow hasting through the snow. And I think I'll be really careful, because I haven't, you know, got the hang of this place yet, especially the large man. Are we going to start the investigation? Yeah. Let's do that. So this is quite new family member. What? here in the house. Agatha. I just bought her a wooden chair so she can sit in a rocking chair. Great. Chair. Okay. Do you hear? Yes, like a furniture. Something furniture was moving. In the hall? The last time we heard this,
someone running. We were about five people. Mm. And we heard them about boom, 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 run. Är någon där uppe nu? Nu är vi här igen. Är det någonting ni vill göra så gör det nu. Det känns som att någon tar på mig. Och mina ström. Från strömmen, okej. Okay. Roa kommer inte ihåg. Prata. Just tala oss totalt över. Vem är det vi har här? Bara hem till den där trappen. Hörde du? Ja. Steg. Ja. Someone. Hör du det? Jag hör det, men jag vet inte var det kommer ifrån. Someone is walking. Från övervåningen. Är det övervåningen eller där eller ute? Övervåningen. Där? Ja. Ja. Jag ska inte springa upp med den här. Och sen säger vi, fortsätt gå där uppe. Ja, alltså, precis. Den ligger precis ovanför räcket nu. Okay. Den ligger på golvet. Tänker att jag kan plocka upp röstnummer på. Kan du fortsätta och gå där uppe? Vi kommer hjälpa dig. Try this one. Ska vi komma upp till dig? What the fuck is it? Vad händer? It was like, bro, it looked like 2 hours. Oh, red eyes there. Oh, that what? Was really fucking weird. Oh. Shit, jag tror jag fick något i brillen. Alltså jag var... Two glowing red eyes. Va? Där. Fuck, har vi där? Jesus vad jag ryser. Oh. Det där var... Det där har jag inte sett. Oh. Visst inte vad jag skulle tro. Jag tänkte att jag måste ta med glasögon. Alltså, där i hörnet? Där. Precis där. Det är en Jesu-tavla där. Skojar du eller? Men gud. So two glowing eyes over here. Red. Next to the... Yeah. So I thought it was something in my glasses, a reflection or something, but I took them down and I still see them. Det är mycket energi i huset. Vi har kommit tillbaka med lite förstärkning. Det har hänt saker här. It's moved. Not rör sig. Something is moving. Should we go up? Ja. Let's go upstairs. I put the hand. From this hallway we heard the run. Nu är jag tillbaka. Du som ropar att vi måste göra... De. De är med mig. Och vi har sagt att vi skulle komma tillbaka. Nu är vi här. Kan du berätta lite mer om dig själv? Ut.
It's called us out. Den här stora mannen här uppe. Håller du den? Yes. Vem är det som rör sig här uppe? Vem är det som har sprungit över det här golvet? Vi ska ut. Det är han. Är det du som... Jag vill gärna höra den här... Det är nära. Är nära han? Kom inte hit, hörde du? Ja. Ja. Don't come here. I need help, Lion. I just want to go into that room. Jag kommer inte här nu. Jag vill inte på. Han säger hela tiden att gå ut. Vart hade vi starkast kontakt med honom, Jenny? Kommer du ihåg det? Det var inne i... Det andra sovrummet. Mm. Ska vi gå dit och se om vi kan få honom... Okej. Okay. Mm. Vi ska kan ha så nära som vi hade honom. För jag och Jenny hade honom extremt nära. Båda två. Fruktansvärt hotfullt när han står. Som jag visade nere i köket där. Bakom vår ryske vän. Han är inte inne i rummet nu, men jag ska se om vi kan få in någonting här. Jag vet att du är här. Jag känner dig. Jag hör dig. Jag tänker ta reda på vad du heter, varför du är här, varför du är så jävla förbannad, varför du skrämmer slag på folk. För jag tror att du har gjort folk riktigt illa, så nu kommer in och pratar med oss. Jag känner hur någonting byggs upp där ute. Det känns som att han står och laddar på. Det känns som att jag känner hur han knyter näven. Jag känner hur det kommer som vågor hela tiden. Det blir starkare och starkare. Jag kommer fortsätta stå här och prata skit om dig. Han vill ju inte. Stäng dörren, Andreas. Vi ser. Closing the door. We see if we can move something outside the door. Jag startar kommunikationen. Mm. Är det dig vi ska kalla mannen? Är det ett skratt som kommer in? Jag hörde. Jag får lyssna på sen. Hör du vilken mörkast? Mm. Ska jag komma ut till dig? Vi går ner igen. Vi tar köket. Stå där och får se om vi får något som rör sig här uppe då. Kan vara så att han försöker putta oss ner för det? Ja. Det blir ju awful smell från det på sig. In för den. Go in. Vem har vi här inne? Vad har hänt här inne? Kan du knacka på någonting som är här inne? Vi vet att du springer härifrån in till det rummet där borta. Okej. Should we go down? We go downstairs. Okej. Okay.
hunden som är här. Kan du säga ditt namn nu snart? Han sa han. Man. En lät som. En. Varför just hon? Ja, det var du. Det var jag. Karls blod. Vad du säger? Karls blod. Varför just hon? Varför just hon? Vad är det? Gjorde du något med bilen? Va? Den lampan slocknade i bilen. Kommer du lysa i bilen? Lysa i bilen? Mm, det gör det. Do you see the car, the lighting of the car? Some door is not shut. Om det inte är dåligt batteri. Nej, nej. Nej, då är det ju någon som är manipulerad här. Unholy. Famous. Famous. Foreign. Utlänning. Berömd utlänning. Ja. Demon. He's talking about you. Famous foreigner. Gillar du att han kommer stanna själv här? Vad kommer du göra då? Slain. What has been? It's like... Kill someone? Yeah, it's like kill. You're slaying someone. Like manslaughter. Instead of homicide, it's manslaughter. Slaughter. To slain someone. Screw. He's gonna screw with you. Vart är du någonstans? Jag sa kalla korv på ryggen. Mm. Känns verkligen som att han kommer och går. Mm. Jag säger han. I'm leaving the room. So have fun with the rest of the crew. Don't mess with me now. Arrived. Är du här inne? Wrong. I just asked him. Yes. Yes. Okay. Oh, yeah. I asked him, where are you? Above. Asked the question, are you in there? Wrong. Next word is guess. Yes. Guess where is it? Where it is. Jag öppnar den här dörren nu. Så vill jag höra vad du... Black belt. Hunt. Do we need religion? What? Reveal? Man, that's a lot of words. Religion will reveal. For me, David. And not. Nu öppnar jag här och sticker in handen. Gud. Jag tror att han har berättat att han har koppling till namnet David. Jag tänker på rutten, rot, där uppe, doften. Fysiska aktiviteter kommer från honom. Då kan du dofta unket, kan dofta ruttet när han bara, där det är mycket pannor. Så? Gag, shut up. Okej, okay. Jag tänker fullfölja meningen, oavsett vad han tycker. Men det kan vara Jesus namnet, att han... Threat. Typ som, okej, gör det också. Jag har ju sagt att vi kommer inte sluta förrän vi har fått namnet, men vi har fått ett namn. Öppna upp dörren igen då, sträck in handen. Kan du göra ett högt ljud? Kan du gå där uppe på övervåningen nu? Den mannen som har syns här, som vi har känt av, vem är du? Near. Nära. Har vi ett element igång här? Nej. Jag måste gå in där, är det något som... Vem har sitts här? People. Folk. En ganska olustig känsla när man öppnar en dörr. Mm. Mm. Vi var inte längre i det rummet, kan jag säga. Nej.
Borgvattnets prästgård och vandrarhem. En by med två mycket speciella hus. Under flera decennier har personer från hela världen vallfärdat till Borgvattnet i hopp om att få uppleva någonting oförklarligt och övernaturligt. Inget undantag denna gång heller, då vi tillsammans med Andreas Österlund och Jenny fick en långväga gäst från Ryssland som hade läst om Borgvattnet på internet och haft det på sin bucket list att få besöka och utreda. Dima, som han heter, är en YouTuber med cirka 7,5 miljoner prenumeranter och är en van och erfaren person som besökt några av världens mest hemsökta byggnader. Tillsammans ville han att vi skulle undersöka prästgården och vandrarhemmet. Det blev en kväll som vi sent kom att glömma. Det märkliga och fascinerande började redan tidigt på kvällen då Laxton, Andreas och Jenny var i Sundsvall på föreläsning och var på väg i bil till Borgvattnet. Det vi inte visste då var att Dima redan anlänt till byn och kom att få sin livsupplevelse utan att först veta om det. Men jag återkommer till detta. När vi kom fram till Borgvattnet och svängde upp efter den mörka och smala vägen som passerar kyrkogården och upp till vandrarhemmet så reagerade varenda sensor i bilen när vi närmade oss huset. Känslan av att vi inte är välkommen blev tydligt och alla i bilen kände ett stort obehag. Andreas och Jenny, som aldrig tidigare varit i vandrarhemmet, släppte vi in så att de skulle få uppleva huset på egen hand. Andreas kände ett starkt obehag redan när han tog i handtaget in till huset. Jenny påtalar flera gånger att hon känner som om någon står vid hennes sida. De får fram att det är en kvinna och en man på bottenvåningen som försöker få ut Andreas och Jenny ut ur huset. Dessa energier kommer att fylla med även på övervåningen. Huset gör Andreas förvirrad och konfundersam. Hela hans kropp börjar skaka och ett growljud hörs. Namnen som de får till sig är Britt, Marianne, Ida och Kerstin. Just för de namnen ringer inga klockor just nu. Men vid namnet Nora så får vi att förstå vem som fortfarande kanske är kvar. För ett av barnen som bodde i vandrarhemmet hette Nora. Hon var född 1903. Hon lekte ofta med prästbarnen och senare arbetade hon som hembiträde på prästgården. Frågorna är många varför just hon är kvar där. Eller är det så att alla energier som bott i huset av någon anledning blir kvar? Efter Andreas och Jennys spännande omgång i vandrarhemmet så var det dags att samla alla nere vid prästgården. Något kom att reagera och röra vid REM-podden. Var det Karin som kom igenom, som var ytterligare ett namn för kvällens utredning? Vem hon var vet vi inte. Något som kanske var det mest märkliga och underliga under kvällen var när Andreas kreditkort plockades upp i hans innerficka och kastades under en av sängarna i expeditionen. Niklas fick känna av en energi som drog honom i tröjan i gula rummet. Kan det ha varit Per som ville påkalla hans uppmärksamhet? Det som också blev en stark upplevelse var när vi alla stod i allrummet på bottenvåningen och hör hur någon går eller gör tydliga ljud från övervåningen. Men om vi backar tillbaka till det jag först berättade, när Dima kom upp till huset. Vad var det då han fick uppleva precis när han anlände till byn? Det han inte visste då var att när han missade infarten till prästgården och fortsatte förbi kyrkogården så hamnade han uppe vid vandrarhemmet. Detta var ett hus som man inte visste om att vi hade, eftersom man bara hade hört talas om prästgården. När Dima och hans chaufför kommer upp och lyser med bilens strålkastare mot byggnaden så ser Dima en man stå i vardagsrumsfönstret och sedan vandra sin väg. De trodde då att de hade kommit hem till någons bostad så de vände och åkte ner igen. Dimas reaktion när vi sedan berättade att vi är de enda som har nyckel hit och att ingen har varit där var helt fantastiskt att få se. Han sa vid flera tillfällen att han inte ens ville gå in i huset. Till saken hör att det inte ens går att gå in i vardagsrummet på grund av alla möbler som är inhandlade från olika dödsbon. Men kan det vara så att Dima såg samma energi som Tony och Niklas stött på flera gånger och även de förra ägarna? Var det samma energi som ville mota ut Andreas och Jenny?
Vem det än var så lämnade starka intryck på hela gruppen. Man förstår varför personer från hela världen reste till den lilla byn och till dessa två byggnader. För är någon plats i Sverige man vill uppleva oförklarliga saker så är det just i Borgvattnet.